Ny dag, nya möjligheter med fruktansvärt förkyld Karlström här. Med vidvinkelobjektiv som lovat. Huset ifrån ingångssidan som ni ser. Trappräcket ska rivas. Dörren ska bytas. Altan ska byggas. Här runt. Det ska bli en ytterdörr då vid fönstret där istället. Så kan vi titta på bagarstugan. Som ska bli bastu och relaxavdelning. Är det tänkt? Slitet. Men vi ska gå in och se om vi ser någon råtta i råttfällan. Här ser jag att det här river lite som sist. För att titta hur det ser ut. Tanken är att det här ska öppnas upp. Men det blir någon annan dag. Går vi in hit i köket där vi håller på som bäst. Har lite problem med vattenläcka här. Ska känna hur mycket vattenläck det är. Ja, det är en del. Men. Det är inte vad jag ska göra åt det. Vi väntar på rörmakare. Köket. Går vidare. Har vi rivit lite till. Mina verktyg. Det bästa som är sagt är sagt. Där är jag. Snorkar.